Ja, jag står här med Anna Wik efter storsegern mot USA 30-0. Och du stod ju över gårdagens match. Hur känns det nu för din del? Jag var jättespelsugen idag och det var riktigt roligt att få spela såklart eftersom att jag inte spelade igår. Jag var lite förkyld men nu är det bättre. Och du spelar ju en femma där ni verkar hitta varandra riktigt bra. Ja, så är det ju. Vi har spelat ihop i snart 2 säsonger. Vi är i kedjan då, så det känns riktigt bra. Och för egen del, du började med att göra första målet och sen rasade det in assistpoäng också. Jag tror det blev 7 stycken till slut. Ja, ja, det är alltid kul att göra poäng, men det viktigaste är såklart att spelet kändes bra. Var det någonting speciellt ni hade pratat om före matchen? Nej, det var väl som vi spelade igår, att vi skulle försöka hålla uppe kvaliteten hela matchen och inte sluta kämpa liksom. Och efter 53-0 på 2 matcher så det finns väl egentligen ingenting man kan vara missnöjd med så här långt? Nej, det finns det såklart inte, men det gäller att fortsätta kämpa och inte tro att det kommer gå enkelt i fortsättningen.